Hejsan på er allihopa! I den här videon så hade jag tänkt att göra en ny VS-tag. Jag gjorde typ en i början av april en gång, så därför så tänkte jag att det kunde vara kul om jag gjorde en ny. Jag har dessutom fått två nya VS, så det blir ju roligare. Så nu kör vi helt enkelt igång! Okej, nu känner jag att ni får stå där, så jag sitter i min säng här. Fråga nummer ett. Vilken är din go-to body mist just nu? Alltså, vilken body mist har du använt mest? Eller vilken är den du använder mest? Om jag ska vara helt ärlig så använder jag alla exakt lika mycket. Men om det nu menas med att vilken har du använt mest, alltså mest på liksom parfymvis, så är det nog Such a Flirt. Den ska lukta Starfruit and White Orchid. Den luktar så sjukt och jag verkligen älskar den här och den har jag använt mest som ni ser här. Vilken av dina body mistar har du använt mest och vilken har du använt minst? Den jag använt mest, det var ju Such a Flirt. Den luktar ju Starfruit and White Orchid. Jag visar ju den för er. Och den jag använt minst tror jag är Sensual Blush. Den ska lukta Pink Lotus and Salty Woods. Fråga nummer tre. Hur många body mist har du? Jag har 8. Alltså 8 stycken. Fråga nummer 4. Vilken är din äldsta body mist och vilken är din nyaste? Mina äldsta är 2 stycken. Jag köpte dem alltså ihop. Den första är i alla fall Strawberries and Champagne. Och den ska lukta White Strawberries and Champagne. Alltså den luktar alkohol, lite alkohol. Alltså men den luktar gott. Men den borde lukta lite mer. Sedan tillsammans med den köpte jag ju då Berry Kiss och den ska lukta Wild Raspberry and Praline. Den här I Die For heter det så. Den luktar så sjukt gott. Isabella vill ha den här tror jag. Haha, Bella, jag har den här. De är i alla fall mina gamlaste, måste jag säga så. Mina nyaste är de här två. Den första är då Sensual Blush och den ska lukta Pink Lotus and Salty Woods. Alltså den luktar... Alltså den luktar så sjukt gott. Det här är typ min favorit. Sedan med den då så köpte jag då Love Spell. Och den ska lukta Cherry Blossom and Peach. Jag dör för den här. Fråga nummer 5. Om du var tvungen att ge bort någon av dina body mist, vilken skulle det då vara och varför? Jag skulle välja att ge bort Strawberries and Champagne, för jag tycker att den luktar mest typ dåligt av mina, om man ska säga så. Jag köper ju såklart VS jag gillar, och jag gillar den här från början, och jag gillar den såklart nu med. Men den här är den jag skulle kunna ge bort, om någon alltså vill lukta typ alkohol. Om du var tvungen att använda en body mist i resten av ditt liv, vilken skulle det då vara och varför? Väldigt svårt att välja mellan alla mina 8 stycken. Men eftersom att det här är min favorit body mist så skulle jag välja Coconut Passion. Den ska då lukta Vanilla and Coconut och alltså jag älskar den här så mycket. Den luktar så kokosnötigt. Typ den godaste lukten som man kan ha på en parfym. Den skulle jag... Fråga nummer 7. Vilken body mist tycker du passar dig bäst och varför? Om jag måste välja liksom en i min smak som jag skulle välja om jag till exempel valde att göra en parfym, så skulle det helt klart vara Sheer Love. Den här ska lukta White Cotton and Pink Lily. Den här luktar så sjukt gott. Jag verkligen älskar den här. Jag säger så typ till alla eftersom jag älskar alla mina body mist, men Sheer Love skulle jag välja. 8 och näst sista frågan. Nämn 3 för- och nackdelar med body mist. Nackdel är att de är svåra att få tag på. De typ, alltså räcker inte så länge som man tror. Och 3 är väl att liksom, ser ni här, den ena är så här fin kork och den andra är liksom plast. Fördelarna är att de är plast. Det finns många olika lukter. Och det finns här inte bara body mist, utan det finns massor andra i Victoria's Secret. Men 9 och sista frågan. Visa oss alla dina body mist. Jag har Such a Flirt. Den ska lukta Starfruit and White Orchid. Den luktar så sjukt gott. Sedan har jag Love Spell och den ska lukta Cherry Blossom and Peach. Den luktar så sjukt gott den också. Sedan så har jag Strawberries and Champagne och den ska lukta White Strawberries and Champagne. Något som vill lukta alkohol, varsågod. Sen har jag Berry Kiss. Och den ska lukta Wild Raspberry and Praline. Gott. Sen har jag Sensual Blush. Och den ska lukta Pink Lotus and Salty Woods. Gott förresten. Sen har jag Sheer Love. Och den ska lukta Wild Cotton and Pink Lily.
Gott. Sen har jag Mango Temptation och den skulle lukta mango nectar and hibiscus. Åh, vad rosa den blir. Oj, den luktar gott. Och min sista bollmist och min my love. Det är coconut passion och den skulle lukta vanilla and coconut. Så sjukt gott. Vill du gifta dig med mig? Åh, oh, vad jag älskar den här. Det är min favorit. Alltså alla är mina favoriter, men den här är lite god. Men jag skojar. Jo, det är svårt att välja. Coconut passion. Det här var den här VS-taggen. Hoppas att ni är jättenöjda med den här videon. Med alla mina VS. När jag köper flera VS så kommer jag göra en del video. Shh. Jag skojar bara. Men jag hoppas att ni är jättenöjda med den här videon. Så här, hej då.